Jag sitter nu här. Oh my god, det kommer fan där. Bromsarna funkar inte för låset så jag. Bromsarna funkar inte. Ja, så måste jag på den. Det där bråkar nu. Hej. Ja, sån här. Ja, vad bra. Men jag hittar gärna på biljetten. Jag åker på ett annat bolag. Ja. Strängnäs. Strängnäs. Strängnäs, men ni kan inte åka till Strängnäs på Stockholms Fan inte. länsbiljetter. Du måste betala med pengar. Ja. Okej, hur kostar det? Ja, Hur gamla är En ni vuxen då? biljett. jag är 12 snart. Ja. Det är första gången du åker eller? Ja, till Stockholm. Vet ni de om hemma att ni har åkt så långt? Ja, eller vi kom, nej, jo. Nej. Stockholm Strängnäs? Ja. Men kan vi inte använda dem allt så att vi kan använda dem? Det gäller ju Stockholms län på pendeltrafik på SL. Det här är ju sidor. 125 kronor blir det då för en vuxen. Och jag har tagit bort den här områdavgiften på 100 kronor. Sen kostar det 225 kronor. Jag hjälper er idag. Nästa gång köper vi biljett innan vi kliver på. Nej, vi glömde det. Eller ja. Jag ska ut nu. Sådär, 150, 150 per två. Så. Fett bra, det kostar 140 i vanliga fall. Jättekul. Det är jävla kul alltså. Så här får man ju fan göra. Man får typ 25 kronor billigare så super. Där rullar ju bara. Vad kallt. Fan! Får inte spilla här. Fan, du kryssar. Du bara äter. Men usch. Jag är blöt. Fan. Vill du ha min cola? Fan, det är inte så. Ja. Hej. Tja. Får man röka eller? Jag skojar. Alltså, är det seriöst? Det är Victorias. Nej! Ida! Din mobil! Alltså vad fan gör ni? Ni är dumma! Så att jag börjar skratta så mycket. Det är blött här nu. Jag får kolla mig. Nej, det här. Ja, men det är blött här. Okej, jag som skrattar, det kommer inte komma något. Gulligt alltså. Gulligt. Vad gör du? Fan, jag är svältkänsla.
mig själv vad jag gjorde med den väskan. Ida. Vad är det här för jävla skit? Använd ovan.